säger hej och så säger vi också välkomna till den här lite udda specialsändningen då. Filip och Fredrik svarar, kallar vi det för vi har... Medialt experiment. Ja, det får man säga. Du sa alldeles nyss att det är lite grann som att jag är Roger och du är Laila. Om man jämför... Roger Nordin, ja. Som är en trofast radioprofil i Sverige. Riksmorgonso. Jag har gjort det. Jag leder sina sändningar med varm, säker hand. Mm. Det är du i det här sammanhanget. Medan jag är lite mer improvisatorisk, lik Laila Bagge. Ja, hon är, går hon... Är inspirerad av henne. Jag har slaviskt lyssnat på dem nu under 2 veckor. Hon går åt det improvisatoriska hållet. Väldigt smittande skratt har hon. Men det här ska bli en väldigt trevlig stund, ska sägas. Vi ska alltså ta emot frågor från Sverige. Alltid lite känsligt för att säga det där. Hallå Sverige, men vi får säga det idag. Annars det är lätt att man blir som Per Lernström i Idol när man säger. Verkligen, det är lite av en sjuka. Men vad som helst håller jag på att säga. Men vi kommer ta emot frågor här och försöka svara så gott vi kan. Det, tanken är väl också, tycker jag, lite grann lyssna, så här i dessa tider, va? Att lyssna. Ja, men att lyssna på människor, att samla människor kanske. Det är en stund nu, en stund av respit kanske inför helgerna som kommer. Att man kanske vill ventilera någonting. Vi har, ska jag säga då, en podd på Podmi som heter Filip och Fredrik svarar. Och man, och om man då kommer på bra frågor, kommer in i samtal med oss, så får man också då se det som en sporre, gratis Podmi abonnemang 1 år. Vi ska säga att numret är också, ska säga, det här är en liten trailer för hur den podden också, även om den inte är live då, men det är verkligen också frågor. Det är då 08 559 104 00 08 559 104 00. Jag tycker att vi bara börjar direkt. Vi ska inte dra ut. Ska vi komma ihåg och lyssna också? Vi ska lyssna på människor. Vem, inte köra över folk. Nej. Vem har vi med oss nu? Ja, men hej! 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 Vi hör dig jättebra. Johan heter jag. Det är en man som ringer. Mm. Vad gör du, Johan? Och var är du någonstans? Jag blir bärgad i detta nu. Oj! Kanonstart på den här lilla frågestunden. Du har... Men vänta, när man blir bärgad, man sitter inte kvar i bilen när man blir bärgad, eller? Det är ett pojk. Jo, jag sitter kvar i bilen. Så du kommer liksom åka upp på någon slags trailer då, eller? Ja, den, jag sitter i lutning. Men jag kan tänka i Sverige som är så fyllt av lagar, känns det som, när den väl ska rulla dit iväg, då måste du kliva ur bilen, antar jag. Ja, men jag hade det privilegiet nu att jag fick sitta kvar i bilen. Oh, men, en känslig fråga direkt är ju... Var det? Det är viktigt. Var, ja, och hur mycket han hade druckit. Ja, just det. Nej, det är inget sånt som hänt, tyvärr. Det var, jag vaknade upp och hade en juridikstenta i Örnsköldsvik, och sen skulle jag köra tillbaka till Stockholm och stannade i Timrå. Mm. Timrå. Fredrik hade en tjej i Timrå länge. Ja, jag har aldrig hört det uttalas Timrå. Ja. Men nej, mycket till vidare. Jag hade aldrig hört om orten innan. Va? Hockeyort ju, klassisk. Okay, men... Henrik, vad heter han? Henrik Zetterberg. Jag tror jag är från Timrå. Men du, jag måste fråga en sak bara. När du säger det, innan du ska få ventilera det du eventuellt vill prata om. Men du, alltså, det är så att man pluggar då på distans i Örnsköldsvik, bor i Stockholm, och sen ibland måste man åka upp dit fysiskt då. Det är ingen liten resa du gör. Det är liksom 70 mil till Stockholm. Det är katastrof för klimatet också, men dit behöver vi inte gå nu. Men det känns väldigt oekonomiskt. Men vad var det, och sen då, innan du ska, avslutningsvis, innan frågan kommer, eller det du vill prata om här, vad hände med, är det klassiskt motorstopp det handlar om här, eller? Ett klassiskt motorstopp. Jag trodde inte de hände längre. Nej, när de här bergarna kommer då, har de då, jag hör ju på dig att du är en akademiker, du har dåligt självförtroende förstås när du träffar en bergare som kan mycket om bilar, du kan inte ett skit om bilar. Känner du dig då liksom lite fumlig och att du liksom ber om ursäkt för din egen existens när de här kunniga bergarna kommer? Ja, jag tog en cigarett och... Hedrar dig. Men var det, öppnar du ändå motorhuven och liksom tittar ner som om du skulle veta någonting? Det är lätt att man gör det, tycker jag. Men det gjorde jag själv innan de kom. Men nu är vi på klara ungefär var du är och vad som har skett och även vem du är. Du är en akademiker som röker, utdöende sort i grälhandet. Ska jag vara ärlig och säga att jag pluggar musikjuridik och att jag pluggar musik? Musikjuridik, rättigheter och royalties och sånt där. Fan, ni får ju skita i det. Nu vet vi vem du är. Har du något du vill prata om? Alltså ni får gärna komma med tips på vad fan jag ska göra i natt, om jag ska uppleva Timrå eller Sundsvall, eller om jag ska panikboka tåg. Du kan om du vill. Ja, men om du har uppskattat vår gärning genom åren, så kan du göra det. I Hollywood finns det såna star tours. Du kanske kan åka till Juniskär där Fredrik bodde stora delar av sin liv. Så kan du åka förbi ett gult trähus där och titta på det trähuset och tänka: där bodde Fredrik. Eller knacka på och säga: hej, kan jag crasha här inne? Högbovägen 13, om det är av intresse. Eller, så jag tycker så här, det är ju så här liv förändras. Du tar in på Knaust om du är singel.
Vad sa du? Är du singel eller skulle man kunna tänka sig att du kanske plockar fram någon så här app, dating-app och tänker, kanske kan pressa in en date i Timrå? Jag fick en flickvän för en månad sedan typ, så det är jättedumt. Fick en? Ja, ja, det är ordvalet får du säga. Men har du råd med hotell eller? Nej. Nej, men då tänkte jag också, om det är någon som lyssnar här och bor i närheten, så kan de väl kontakta dig på något sätt. Du kan, ja, men kan få sova för det. Hur ska de kontakta honom? Ska de hur får han hans nummer? Ge sitt nummer nu. Ja, men han kan, kommer inte vilja ut det. Är du säker på det? Vill du ge ut ditt nummer? Ja, men det kan vara kul. Ja, gör det. Så lyssna folk noga. Bor ni i Timbrotrakten eller känner någon? För så här är det, den där bilen blir inte klar ikväll, det fattar. Nej. Du väl? 07, hur är ditt nummer? 0722. Mm. Ja, jag skriver ner det här också. Ja, ska vi repetera det? Ja. 51. Ja. 7797. 7797. Och du är var då, för geografiskt sett, är du nära då Timrå helt enkelt? Exakt. Mm. Ja, men och jag kan också tänka om det är någon på Scandic Hotel i Timrå som lyssnar, så är det en sån fattig rökande akademiker som inte har råd med som inte har råd med hotell. Men lycka till. Vi önskar dig all lycka med detta och så tar vi, tycker jag, direkt in nästa samtal. Ska vi se vem vi har med oss? Hallå? Hallå? Hallå där. Ja, hejsan. Vad heter du? Jag heter Filip. Jaså, det är lätt att man skulle kunna stanna vid det och prata om det. Men vi förbiser det faktumet bara. Var är du någonstans? Jag är i Bålsta just nu. Bålsta snackar vi om oss. Lasse Åbergs hemtrakt. Jag var där nyligen faktiskt och hälsade på Mussemuseet. Ja, museum heter det. Ja, bara. Fantastiskt. Det uppmanar alla att göra. Det var väldigt trevligt. Jag fick en guidad tur av Lasse. Det är kanske inte alla som får det för sig, ska jag säga. Nej, man kan kändisguidning. Men du, Bålsta, sitter du hemma i lägenheten? Nej, jag är hos mina föräldrar faktiskt. Så lite utanför Bålsta faktiskt. Ja, och vad sitter du och tänker där då? Nej, jag sitter och tänker att jag var nyss i skolan idag och det pangade på rätt hårt att jag är rätt dålig på att säga vad jag tycker och tänker liksom om en klasskamrat. En tjej faktiskt som jag tycker om väldigt mycket. Mm. Du är lite småförälskad eller? Ja, det skulle man säga. Ja, lite småförälskad. Det är därför vi har förvrängt rösten på dig. Ja, bara så att inte hon ska höra. Helt lugnt. Att ska okay. Höra. Men okej, okay. Och ni vad pluggar du? Det är väl lite med bakgrunden. Ni pluggar... VFX-artist heter det. Oj, alltså göra specialeffekter. Precis, i filmer. Precis. Du kanske kan ge dig ett jobb, ja. Men om du är duktig på det du gör. Men du tänker alltså, hur ska jag då närma mig den här kvinnan? Är det lite så? Ja, precis. Men alltså, hur pluggar ni nära varandra så att säga? Nej, hon bor i... Ja, kanske inte ska säga det. Men hon bor nära skolan. Skolan ligger i Tumba och hon bor rätt nära där och jag bor i Bålsta. Så det är... Men hur ofta träffas ni då? Ja, men det är ungefär varje dag. Får jag bara tänka så här, har du fått några indicier på att de här känslorna är besvarade överhuvudtaget som inte bara är önsketänkande? Jag är bara nyfiken här för att ta det här vidare. Ja, det har jag faktiskt fått. Hur? Ja, det är väldigt intressant. Vad sa du? Ja, det är väldigt, det vill vi verkligen höra på hur de indicierna då ser ut. Ja, nej, hon har väl pushat liksom så här att vi... går iväg själva lite och snackar lite sådär. Och jag har lite svårt liksom att själv göra liksom sådana grejer och liksom säga, ja men ska vi gå och köpa en kaffe? Liksom, det är väldigt sympatiskt drag. Ska säga, det är väldigt, du ska omfatta det väldigt sympatiskt att inte vara den här som utan... Ja, men vi lever ju lite i ett så kallat The Game-samhälle senaste 15 åren med så här, pick-up artists, folk som är liksom jättebra på det där. Och då tror jag att om man är, som jag får för mig att du är, lite mer tillbakadragen och skygg. Som ett rådjur kanske. Ett VFX-rådjur. Ja, men då tror jag, det finns ju mycket mer att hämta hos sådana människor. Du är liksom, jag hoppas att du förstår att du sitter på mycket råvaror. Och, ja, men det, om hon vill dricka kaffe med dig, det här ser ju bra ut. Du vet egentligen inte hur mycket råvaror han sitter på. Jag ska säga. Nej, men det, ja. Jag ska bara säga en sak. Bara konkret i de här lägena så tänker jag att jag har den här typen av uppragningar i nykter tillstånd, för jag antar att du är nykter när du är i skolan oftast, eller hur? Det har jag inte ägnat mig så mycket åt i mitt liv, men jag tänker ändå, man ska inte skämmas för att då använda annan form av kommunikation. Det är ju mycket lättare att dra iväg ett textmeddelande. Jag tänker att gå fram till folk och säga, tja, ska vi gå och dra en glass eller en kaffe eller en bärs? Det är ju förenat med ångest naturligtvis, så är det bara. Glass? Hur ofta har du... Nej, men jag bara slängde ut. Han går till mellanstadiet. VFX-mellanstadiet. Ja, men de är lite mellanstadiga VFX-människorna. Nej, men jag menar så här. Jag tycker, för du har väl hennes nummer och sådär, eller hur?
Ja, absolut. Kan, så här ska jag säga, Fredrik får se om det är fel, men jag kan tänka mig att så här, jag uppfattar det som att det är lite G mellan oss. Mm. Om jag har uppfattat det här på rätt sätt, är det så att vi ska hitta på någonting? Alltså att vara naken med vem du är och skriva det till henne. Och jag tror att Filip har rätt i att komplettera det dagliga umgänget, fysiska umgänget, som är ganska trevande och försiktigt, med ett lite mer pushigt sms eller DM eller någonting. Det är det du kan, för jag förstår att det är skitjobbigt att förvandla de här vanliga praten i skolan till någonting annat, för det blir så konkret när man kliver över någon slags tröskel, men då gör du det via en annan också, kommunikationsväg. Och inte tvinga sig själv till de där sakerna man tycker är jobbiga. Ibland kan man säga, ja, man ska övervinna sina skräck och så vidare. Ja, men du kan väl också, första steget kan du väl ta, då tycker jag det är viktigt att du känner dig lite mer bekväm. För jag antar när hon väl säger, ja, men det är klart du ska dra och sticka och ta en glass, så att säga, i kylan. Ja, då har du ju fått en lite självförtroende boost bara av att hon tackar ja till det. Sen vet ju vi som känner VFX-killar att det är ju riktigt bra, det är bra tryck i era personligheter. Ja, verkligen. Så att jag tycker att kör på det. Och en annan alternativ är ju att vara liksom helt rak och säga också, jag är väldigt förtjust i dig. Det kan du också skriva. Men som sagt, rådet här blir komplettera fysiskt umgänge med en annan kommunikationsväg. Och all lycka får vi önska. Och ska jag säga, jag tror att vara transparent och naken och hudlös, det kan vara smart att just säga, jag är lite dålig på att ta initiativ på det här sättet. Det kommer någon också tro på. Slutliga frågan, vilken film i år har haft bäst VFX-effekt? Jo, det vill jag veta, jag är nyfiken på det. Jag tycker faktiskt UFO Sweden. Jag tyckte den var riktigt bra. Norrköpingsgänget, eller hur? Mm. Ja, Crazy Pictures. Jättekul. Jag vill inte avbryta här, killar, men get a room, som man säger. Men lycka till nu med detta. Jättefint att du ringde. Ja, det bra. Tack så jättemycket, Filip och Fredrik. Ja, tack så jättemycket. Hej då. Tack, hej. Fin man, tycker jag. Vi går vidare direkt med nästa samtal. Hallå där. Hallå där, Berit heter jag. Det är äntligen någon som heter Berit. Ja, vet du vad? En sån här stund är inte en stund utan någon som ringer in som heter Berit. Du var, jag vet inte hur gammal du är, ska jag inte fråga, men Berit blev ju, det fick ju ett uppsving under så kallad nöjesmaskinen-tiden med, var det Sven Melander som spelade Steve Meloiden, va? Kommer du ihåg den, Berit? Jajamän. Du vet var vi är på väg någonstans. Hur lät nu den? Fredrik är oftast, är du kapabel att dra det skämtet, eller ska vi överlämna det här till Fredrik som jag tror sitter på den? Åh, säkert om ni börja, för jag kommer ju ihåg, jag tror att vad ska man säga, andemeningen av skämtet var ju, och det här välte ju ett helt land, det var ju mycket ett problem i Libanon just då. Ja, det var ju mycket rörigt. Min tjej heter Berit, absolut, men jag kallar henne fru, det är viktigt att henne det är för Beirut. Ja, kallar henne för Beirut, för hon är helt bombad. Så var det, men det ska vi släppa nu. Vi fick höra på jobbet ibland. Ja, det ser, men det var min första association till Berit. Du är med Sven Melander, ska man tro. Min kompis Jonas Örtqvist mamma heter Berit också. Men Berit, vad vill du prata med oss om? Jag hörde samtalet innan. Jag tänkte, har jag hamnat fel? Eller för det var något helt annat. Ja, men det är det som är, det här är ett forum, ett helt nystartat forum. Där man kan ringa och prata om vad som helst. Högt i tak. Ös på. När jag såg det här i Aftonbladet att man kunde ringa då alla mot alla, så tänkte jag, nu äntligen får jag ur mig det här. För snart åker jag upp till Stockholm och stryker Olof Lund själv. Det är intressant. Du refererar nu till, vi gör ju tv-program också som heter Alla mot alla, det är en frågesport, där Olof Lund, sportjournalisten, har blivit lite av en institution, har varit med varje säsong och gått väldigt bra för honom. Och det som är grejen med Olof, då, ni som inte har tittat på programmet, är att han är väldigt naken i sättet han är en dålig förlorare. Jag som är dålig förlorare själv har stor respekt för Olof och hans rätt att vara transparent i det här programmet, men jag förstår, och jag vet via Olofs olika då, jag har sett hur det ser ut i hans DM-korg, så att säga, det regnar ju i en avsky där, och du är en av de här personerna, kvällens första mordhot är också det jag fått här. Jag är definitivt en av dem, om man kan vara. Tänk om du är en farlig människa, Berit, måtte nu inte det här hända på riktigt. Här sitter vi och skrattar bort det här. Nej, men är man så publik som han är, så kan man själv sig, även om man är dålig förlorare. För det är ett undervarningsprogram. Säg det till John McEnroe, så att säga. Ja, men han var lite yngre när han... Jag har vet, det är väldigt valid point, som man säger. Det som är lite alarmerande med Olof, det är ju att han är ju närmare sig 60. Så, men du, får jag fråga Berit så här. Du har ju förstås fantiserat om, utan att bli... Jag hoppas att Olof kan ta det här. Men du har ju förstås fantiserat om hur du skulle ta livet av honom. Hur tror du att du skulle vilja göra det? Nej, det har jag inte. Nej. Men jag önskade bara att någon kunde säga att, och jag förstår inte hur ni två kan hålla i programmet med den attityden och den framtoningen han har. För han är som en trotsig femåring som inte tål något mot... Jag ska använda den här till stunden ändå, Berit. Var bor du någonstans förresten, kort? Var bor du någonstans?
Utanför Göteborg, Kungsbacka. Kungsbacka. Ja, vi ska ner med. Ja, det tror jag. Kronera har väl något hus där, tror jag. Jag tror det. Halvdyrt ställe, väl? Ja, jag tror det, ja. Men, jag ska säga nej, men om vi ska prata vem som har hus så är det samma halva utanför. Och Lundqvist. Ja, Henke Lundqvist. Ja. Han har köpt en hel, han har köpt en hel stor del har han köpt där för sina kaffepengar för honom. Också, kaffepengar. Jag ska bara säga att jag ska ägna den här stunden åt lite självreflektion också. För det som gör mig glad, Berit, är att det är Olof du hoppar på. Jag får väldigt mycket DM om att jag någonstans lockar fram det här, att jag är medskyldig på något sätt. Medberoende är du. Ja. Men du, det verkar som att du tycker att jag är en väldigt charmig programledare. Jag tycker ni har väldigt långt till att, för det syns på er ibland att nej, nu tål vi inte mer, nu måste han ha tillsex. Men det får han aldrig. Men jag måste också be en invändning, hela Sverige kan inte vara Pelle Lernström heller. Det måste finnas liksom antitesen till perfektionen. Som... Vem är din favorit tv-personlighet förutom Tarek Taylor eller vad han heter? Som jag ser överallt. Jag gick idag på stan så tänkte jag, han gör reklam för olika produkter i varenda skyltfönster. Ja, men ibland brukar jag förstå det. Jag tänker, det här är ju, den här, jag förstår att den här människan slår ner som en bomb. Men Tarek är lite av en gåta. Vem är din stora favorit i tv? Det vet jag faktiskt inte. Det finns nog många. Var ligger vi på listan, så att säga? Ja, om vi pratar alla mot alla så tycker jag det är ett väldigt bra program. Men jag tänker att jag ska vilja jämföra. Gillar du oss mer än Pelle Lernström exempelvis? Det är nog som ni säger, Pelle Lernström är lite för PK. Ja. Så att då gillar jag nog det hela lite mer. För det är det som ni säger, det måste vara lite... Det är tryck i det. Jag ska säga här nu också att om du vill träffa Olof i egen hög person så börjar vi spela in en ny vända av Alla mot alla. Det gör vi väldigt, väldigt snart. Men även i, vi spelar in i, liksom i vinter här då, eller i januari och februari och mars, så säger vi, vill du komma på besök och träffa Olof och tårta Olof kanske? Ja, så kan vi verkligen arrangera det. Du kan skicka något slags DM till någon av oss på Instagram exempelvis. Men det är bara i Stockholm det är inspelningen, va? Ja, vi kan tyvärr, du får lugna dig med kraven. Vi kan liksom inte åka till Kungsbacka och spela in programmet. Berit, vi ska rusa vidare den här sändningen. Vi är jättetacksamma för att du hörde av dig och försök nu bearbeta det här enorma hatet du har. På något sätt måste vi, det är snart jul. Och du vet också ett tips, alla som gör såna här väldigt dåliga grejer i livet, polisen är väldigt snabb med att kolla senaste googlingarna. Ja. Så ta din mans dator när du ska googla. Ja, verkligen så. Tack Berit, ha det bra. Hej då. Detsamma, tack ska ni ha, hej. Härlig mix, jag är jättelycklig över det här. Vi ska se om det håller i sig nu. Ja, men det satte sig där med Berit ändå, hon är så jävla bombad. Ja, det är otroligt. TVs genomslagskraft på den tiden. Ja, men det är ju inte så längre. Men... Det skämtet, om du hade droppat det Alla mot alla hade inte det blivit house. Nej, ingen hade märkt ens. Nej. Det bara flyger. Jag bara skänka en tanke till en framlidne Sven Melander. Så är det, och då tar vi nästa samtal här. Vem pratar vi med nu? Fabbe. Hej. Hej. Men Fabbe var det vi sa. Sabbe. Som är ett namn som Sabina. Ja. Tänker på Cornelis, har sjungit om Sabina. Ja, även Stefan Sundström. Stefan Sundström. Precis. Ja. Stefan. Ja, Stefan, först ni känner honom eller? Nej. Men du gillar Stefan Sundström. Vem gör inte det? Vilken jävla människa han känns. Att vi har aldrig fått med honom i något program. Hold your horses lite. Ja, men jag avgudar just i den här stunden Stefan Sundström. Men Sabina, var är du någonstans också? Huddinge. Huddinge. Vad blev det av oss som Mikael Wiesjö? Det är min pappas kusin. Ja. Jag var ofta i Huddinge på den eventen. Så var det, precis. Jag har sysslingar där, men det lämnar vi där hän. Istället så vill jag höra vad du vill prata om. Ja, min granne och jag, vi brukar alltid vara hundvakt åt varandra. Mm. Ja. Vi är glada hundägare, även jag och Fredrik. Nej, inte glada, men vi är hundägare. Ja, man kan vara glad eller inte. Men nu har inte hon hört av sig på en månad. Hon läser sms, men svarar inte. Hon är sur, men jag vet inte varför. Oj. Men så här, det du säger, att tidigare har allting varit, som man uttrycker ett engelskt uttryck, hunky-dory mellan er. Ni har haft det bra. Det har varit lätt att skicka iväg ett text och säga hej, jag ska bort ikväll och se liksom Oppenheimer-filmen. Kan du ta hand om mina hundar och så vidare? Men nu har bara slutat. Har du misskött hundarna på något sätt när du har tagit hand om hennes? Nej. Är du säker på det? Helt säker. Mm. Vad har de för hund, grannen? En Yorkie. Vad är liten sån här Sigge Eklund-hund? Ja. Är det det kallas? Okay, ja, men han har ju två. Men och du vet då att det inte finns någon Android, iPhone kompatibilitetsproblem. Du vet att de här mässan kommer fram. Du ser det, att hon har läst dem till och med, eller?
Ja, alltså... Men i de här situationerna, för att säga, då måste man liksom nästan lägga fram ett vitt papper framför sig. Mm. Och börja liksom någonstans rita upp en sådär, eller kolla, vad finns det för saker som möjligen... Jag har gjort det. Finns det någonting där? Är hon svartsjuk? Har du stött på hennes man? Mm. Nej, alltså, fan, det är då hon som stöter på min man. Ah. Alltså, jag är 33, hon är typ 70. Oh, ja, det finns, hon stöter på din man. Hon kanske känner det, kanske också att hon har bitterhet. Nej, hon stöter inte på din man. Herregud. Men det kanske är så att hon gjorde det här, höll på med hundbytandet, för att hon trodde det skulle vara en väg till din mans hjärta, och nu har hon gett upp. Det är lite långsökt, ja, om man ska vara krass här. Men det jag blir glad över, fan vad härligt med folk som har kompisar. Eller folk som är kompisar, nej, men som är kompisar över generationsgränserna. Mm. Ja, men fan, vi bakar och vi... Och du säger bara, förlåt, men senaste månaden har då kontakten upphört helt utan förvarning. Yep. Men ni är grannar, eller hur? Ja. Ska du inte bara gå in och knacka på dörren där och fråga vad fan det som pågår? Jag har gjort det. Hon satt i köket, läste korsord. Jag såg henne. Hon öppnade inte och hit på det. Nu börjar jag tycka det här är intressant. Du har ju gjort något. Är du hemma nu eller? Ja. Ska du inte gå och knacka på nu live? Live? Jag har lämnat julkort här för en halvtimme sedan. Hur nära bor hon? Hur lång är promenaden? 3 minuter. Ja, men vi kan ta upp en tråden lite senare i programmet. Det vore ändå spännande om du, när det här samtalet är över, då går du bort till hennes hus och sen står du utanför. När du står utanför, ser att det lyser in hos henne, då ringer du upp oss igen, då kopplar vi in dig och så får vi vara med om den här liksom rysaren. För jag vill säga, tidigare så tänkte jag så här, ofta när man säger, är det något som är fel eller så är den här oron som galopperar fram i ens kropp är inte sällan i alla fall omotiverad. Men jag måste säga, nu när du berättade att du knackar på dörren och hon sitter bara och löser korsord, då måste jag tyvärr säga att något stämmer inte. Så är det. Nej, någonting är knas. Är du en frispråkig människa? Kan du ha sagt något hon inte ville höra, så att säga? Att du säger, Nej, det är frispråkig. Ja. Och det kan inte vara, förlåt, det kan inte vara de här liksom, något politiskt, att det här liksom Israel, Hamas, Gaza, det är inte så att ni tycker olika där och hon, det är inte så? Vi pratar inte ens om sånt. Nej, men då tycker jag så här, då går du dit och sen knackar du på dörren, sträcker fram telefonen och säger, Filip Hammar vill prata med dig. Du kanske gav hunden lök eller något som blev dålig i magen eller något sådär. Inget sånt. Nej, skulle jag aldrig göra. Men jag tror så här, och i och med att det här är någonting du bryr dig om, så måste du försöka finna ett svar. Börja ikväll, vi hörs igen senare eventuellt då. Men du kan inte, du kan inte hålla på och mässa mer nu. Nu måste du sparka in dörren i värsta fall. Ta med dig en sån jävla slägga. Vi önskar dig, du får hemskt gärna ringa igen, så hoppas vi att vi har ju lite, vi kan snabbt bara för de som tittar på det här, så har vi ju en liten växel där det sitter väldigt trevliga människor, tar emot de här samtalen, och det är de du kommer att prata med, eller ni kommer att prata med när ni ringer, de kommer ju släppa in dig igen om du står utanför grannen. Bemötter de dig vänligt, växeln? Aftonbladet människor har en tendens att vara lite dryga ibland. Nej, jag kommer inte fram, för jag ringde er igen och då kommer inte jag fram. Ja, det är stökigt, men okej. Till grannen, ring upp igen. Jättelycka till med det här. Vill jag fan höra någon slags slut. Det måste finnas en epilog här. Verkligen. Hej då. Hej. Vi ser vad vi har härnäst som har då gått igenom det här grovmaskiga nätet som är Aftonbladets då kompetenta växel. Vem pratar vi med? Fredrik Vilsäck i Umeå. Tjena på er. Skulle man väl ha någon liksom fanfarkvällens första efternamn? Ja, Vilsäck. Det namnet skollar man... Tjeckisk? Ungerskt? Tjeckiskt skulle jag säga. Många tror att det är polskt, men det är tjeckiskt, med min familj från Österrike. Jag förstår. Ja, väldigt oväntat att det var Fredrik som nailade det. Jag var precis på väg att säga Tjeckien också. Ja, jag har inte varit så lyckligt på 2 år att jag lyckades naila att det är tjeckiskt. Men nu är det ju byte, det är precis en högervriden regering nu i Tjeckien. Putin-supporter har tagit över. Ja. Låt oss inte fastna i det. Nej, men det är omtumlande. Om inte Vincheck vill prata om det. Jo, alltså jag är förbannad på NATO, så Slovakien är väl egentligen bättre, för de har ju valt en anti-NATO-regering precis. Ja. Och jag tycker det är förjävligt, för att USA-imperialismen och liksom vapenindustrin använder rysskräcken för att skrämma in det svenska folket i NATO. Mm. Jag vet inte om ni har hållit koll på löpsedlar och sådär, men... Det var ungefär varje dag i ett år så var liksom Putin på framsidan, och så med helt så här bizarra rubriker, att
Putin kan dö, precis som Stalin. Alltså det här jättekonstiga jämförelser. Och jag stöder absolut inte Putin, men jag tycker att Sverige har varit neutralt i 200 år. Det har hållit oss utanför två världskrig och massor med andra internationella konflikter. Vi har kompromissat med moralen längs vägen, det måste du ändå tillstå. Ja, jo, vi har varit alliansfria i teorin. Det finns en skamfläck där också, eller många skamfläckar. Ja, det är inte glasklart ju. Ja, som många andra... Baltutlämning kan du inte bara liksom... Nej, det rycker jag inte på axlarna åt. Men... Jag ser var du kommer ifrån, naturligtvis. Den första som Sverige skickade till när Sverige skickade in ansökan om NATO, det var Jakob Wallenberg som var den första som fick liksom sätta sig ner och prata med NATO. Och det tycker jag visar vilka intressen det är som styr det här krigsmaskineriet. Liksom. Så här, precis som när Eisenhower avgick och pratade om faran med the American Military Industrial Complex, så är det ju givetvis så. Follow the money. Det är inte bara konspirationsteoretiker som tänker. Det är klart att det finns en jätte, Halliburton och alla de här människorna som vill ha ett jättelikt NATO, som vill liksom blåsa upp de här, den här rädslan. Även huset vi sitter i tjänar pengar på rädslan. Det är jättemycket pengar i omlopp här. Så Wincheck har en jävla poäng i detta. Jo, det har du, Wincheck. Men du får också passa dig. Du ligger upp. Det är en slippery slope innan man blir... Men man får inte bli för konspiratorisk också. Men konspiratorisk tror jag inte han är. Nej, men att tro att NATO-medlemskap framför allt baseras på att liksom folk vill att få... Alltså, du vet, så här, det är väl någonstans att det sägs väl att USA då pushar Turkiet eller hotar dem med att vi säljer inte de här vapen till er om ni inte låter Sverige gå med och så vidare. Ja, det pågår ju ett spel tveklöst, Wincheck, och det har du sett och isolerat. Men det är väl som så många gånger annars, det är så många faktorer som spelar in. Men det jag måste säga, det var ändå en intressant tid i vår historia när det gick så jävla fort med Sverige plötsligt bara, nu jävlar ska vi bli medlemmar i NATO. Det känns som att det plötsligt fanns ingen tid till eftertanke. Nej. Nästan. Wincheck, där har vi, ska liksom inte, vi har inte utrymme nog att ge den här debatten dess fullständiga utrymme, men din röst är viktig. Vi fick höra den nu. Vi fick lite food for thought. Jag tänker säga en sak, för jag tycker det som vore intressant att det någon gång inom politiken, eller jag kommer ihåg när Aftonbladets ledarsida också skrev, ja, nu är vi för NATO. Vi har tidigare varit mot nu. Det hade varit intressant om någon nu då ett år senare, eller om det till och med då känns så här, fan, det är nu så här när man tänker lite mer på det. Ja. Att liksom var lite hysteriskt där kanske. Kristersson skulle säga, fan, det känns, börjar ångra det här lite grann. Om Kristersson skulle sagt så här, fan, var jag lite hysterisk där kanske? Det hade varit uppfriskande. Den typen av liksom, transparens. Den typen av liksom meningar så att säga, som kanske inte tillhör politiken. Och så här, jag blev lite trigger happy där, säger Ulf Kristersson. Kristersson, låt han heta det. Tack så fan för att du ringde, Wincheck. Vi hörs om detta. Jag ska upprepa att det här är alltså då Filip och Fredrik svarar Sverige, kallar vi det för. Vi har en podcast på Podmedia där vi svarar på just frågor, inmailade då, nästan alltid. Och om man kommer fram till studion så får man då ett Podmi-abonnemang i ett helt år. Så det kan ju vara en morot att ringa in till. Jag ska verkligen poängtera att ett Podmi-abonnemang är så mycket mer än du och jag. Verkligen. Så om man hatar oss, man gillar crime, kan man ändå njuta av det där abonnemanget. För det finns både, det finns Toto Balotto, sportpoddar, det finns True Crime-grejer, det finns Linda Norma Skuggis nya sexpodd. Ja, verkligen. Positiva podd, och true crime naturligtvis. Det finns jättemycket true crime. Framförallt finns det true crime. Det är klart det finns. Ni ringer alltså till 08-559-104-00. 08-559-104-00. Vem har vi med oss nu? Hallå? Är det någon som har i sista sekund? Är det Wincheck som har spärrat telefonerna kanske? Okay. Hallå? Nej, det är... Mm, ja. Det är då en vi har fått höra att en kvinna som är med, men som kanske har fått lite själv. Solveig. Är Solveig med oss nu? Solveig. Det hör ju liksom till en Berit och en Solveig vill man ha. Nästan kunde vara en sån här fråga i Alla mot alla. Hur stavar man till Solveig? S-O-L-V-E-I-G. Väldigt. Var det inte en skådespelare som heter Solveig Fernström? Ja. Också tror jag folkpartistisk lokalpolitiker också. Ja, och var med i Svenska Hjärtan. Svenska Hjärtan, ja. Från Värmland, tror jag. Kompis med Lars Lerin. Är lite av en svensk royalty när det kommer till skådespeleri, ja, och så vidare. Ja. Men just att Solveig, att svenskarna aldrig längs vägen plötsligt börjar stavade Solveig med V-E-J. Det är lite fint av ett mysterium. Jo, men det är också fint tycker jag. Det gamla. Jag har nästan alla mot alla frågor. Stavar man Solveig på det där? Ja, sen finns det en massa olika stavningar. Men vi kanske får nu då. Solveig, är du med? Hallå. Hej. Hör du? Ja, jag hörde ju er hur kryligt som helst. Men nu hör ni mig tydligen. Det stinker Stockholm om dig, va? Eller?
Ja, det gör det. Fast jag bor i norra Sorunda, ute i Borsen. Är det där Kalle Wahlström och Britta Sackari bor någonstans? Ja, ja, de bor i Ösmo. Det är ju grannsocknen då. Tycker vi inte lika mycket om. Men vi är nära varandra. Är de problematiska? Ja, lever de väldigt privat där ute? De vill inte prata med det vanliga folket? Nej. Jag tror att de är väldigt privata. Framförallt så bor de också off. Så de ser inte så mycket folk. Nej. Ja, men det är samma kommun. Ja, och vi pratade lite om namnet Solveig. Vi ska inte stanna vid det så mycket, men du ska vara glad. Fredrik hade rätt. Han vet exakt hur stavas korrekt. Ja, du vet, jag kunde att Vincheck kom från Tjeckien. Vad har hänt? Vad har hänt? Vilket orakel i Delphi jag har blivit. Men du, när du sitter där ute på vischan då, i ensamheten, det är lätt att bli galen. Du får passa dig. Ja. Rätt vad det här blir med en junabombare, som det heter. Men du kanske inte lever ensam? Nej, det gör jag inte. Och så är det en väldans massa djur och då håller man ju igång, vet du. Fast djur är i och för sig ingen garant för att man inte ska bli bananas. Tvärtom. Många tappar. Ja. Men vad har du? Du har lite så här Old MacDonald had a farm. Du har alla djur man kan tänka sig att ha, så att säga. Mini ranch. Det är lite blandat. Laman kom in där någon gång på 90-talet. Nej. Alpackor kanske? Absolut inte. Inget sånt där precis. Du, man ska gilla snutkaffe och bara inte ha några jävla konstiga. Men du vill inte ha några djur, alltså såna här djur som barnfamiljer stannar för att titta på. Jag har ju får, roslagsfår. Då ska ju stanna och klappas på, men det får inte vara såna här konstiga djur. Men du har du djur bara för att det är mysigt, eller är det en business också? Nej, numera är det bara hobbyverksamhet. Men jag har haft ridverksamhet i många år. Jag har så många jobb. Nu lever du på räntorna. Det förtjänar du. Ja, nu, exakt. Men du, vad har du på hjärtat? Jo, men så här är det. Tycker inte ni att om man skickar mellan 150 och 200 julkort varje år, som jag alltså låter designa själv hos en reklambyrå utifrån min lilla fina farm då? Förlåt, det finns en paradox redan där. Du designar dem själv via en reklambyrå? Ja, men alltså jag är ingen illustratör, utan vi är så att jag berättar, skickar foton, hon illustrerar. Det är ändå, jag måste säga, jag hade inte förväntat mig att höra ordet reklambyrå under det här samtalet. Men tänk ändå de här reklambyråerna när AI slår igenom på riktigt och de här reklamen är borta om ett år. Så här är det, jag är ju inte helt ute och cyklar när jag säger att du lever på räntorna. Det är inte alla som har råd med. Jag skulle säga 6000 jädra bagare typ går det på varje år. Och det börjar med att det här börjar med 2012, och det börjar med att jag tycker är så här, okej, boomer, men jag tycker det är ganska kul att få riktiga julkort, och jag tycker det är kul när de får för sig att skicka ett vykort även om det kommer hem efter resenären. Då tänkte jag så här, jag måste ju fasen skicka julkort själv. Så som värst har varit uppåt 400 stycken, men nu ligger på mellan 150 och 200. Jag är lite orolig för dig. Men du är sur då, för ingen skickar tillbaka. Då hade jag business. Du gör det här. Vad är frågan? Tillbaka får jag 5-10 stycken. Tycker ni att det är rimligt? Kan ni säga att det är orimligt? Jag tycker så här, enligt någon slags biblisk inställning eller liksom religiös inställning till livet. Ja, jag vet. Du kan ju inte, Solveig, skicka de här vykorten. Det måste du göra för att du vill skicka de här. Du kan inte vara irriterad på människorna att de inte skickar tillbaka några kort. Det ser väl ut. Du har en väl tilltagen bekantskap. Så att människor sitter vid köksbord och tänker, bara för att Solveig har fått dåndimpen på julkort, måste ju inte vi få det. Jo, men så lutar de sig mot Greta och klimatet och så säger de så här, hon får fan finna sig i det här. Gåva är ju inget värd. Det är kul att du säger det, Filip. För att jag känner verkligen så här, att mer okristen kan man inte känna sig. För att jag skickar ju verkligen julkort till människor jag tycker om. Jo, men du vill ha någonting tillbaka. Det är oklädsamt. Ja, men samtidigt väldigt naket och fint att du kan stå för det. Det finns en transparens i det. Och i dig. Jag önskade att jag skulle behöva köpa en större brevlåda. Men det behöver jag inte. Du skickar till vänner och bekanta. Jag vet inte vilka du skickar till. Men jag tycker det är intressant. Min tjej har börjat lite grann från att skicka till, nu bor vi i USA, men så här, exempelvis då den här The Liquor Store där vi handlar mycket sprit. Så när hon var ute och reste, jag skickar vykort till dem och säger, nu är jag här, tack. Och även till vår lokala livsmedelsbutik. Vilket har blivit. Jag menar så här, att man kanske inte behöver bara skicka till. Nu snackar vi att det har gått över styr. Ja, men jag tänkte också att så här, men skillnaden är att din tjej väntar ju inte att spritbutiken ska skicka tillbaka. Nej, men det är kanske en glad hälsning. Jag tror du får sluta. Jag tycker som sagt oklädsamt, Solveig, att du går runt och väntar på att höra tillbaka. Om du nu badar i pengar och tid och energi, ser dig själv som privilegierad och ös den här kärleken över din omgivning utan att vänta någonting tillbaka, och bada i självgodhet istället. Du får det. Det är jul snart. Du, vet du, det där var det bästa. Det är faktiskt du verkar gilla Fredrik mer än mig. Allt han säger. Korrekt iakttaget. Ja, det är bra. Hur är det möjligt? Solveig. Nej, men det...
Det var bra. Det är så man ska tänka. Och då mår man också bättre själv. Då blir man skicka glad. Skicka till Kalle var... och Britta nästa år. Ja, verkligen. Ja, det ska jag fan kommer göra. Garanterat inte svara. Kanske inte. Solveig, ta hand om dig. Underbart att prata ja, med dig. Ja. Och god jul till er. Fan, vilken bra energi du hade. Nu blir jag glad. Ja. Då tar vi ett, kastar vi in nästa samtal direkt där. Nu blir jag på gott humör av Solveig. Ja. Vem pratar vi med nu? Ja, tjena. Frida här. Hej, Frida. Frida, ja. Frida. Och så jätte positiv energi har du. Ja, men jag känner det. Jag måste komma in med lite bra energi. Ja, men du här. Känns inte alls så rättshaveristisk som den här telefonslussen sa. Nästa människa är en riktig jävla galning, sa du. Hållen är kort. Okej, men alltså till frågan här nu då. Ja. Alltså, jag känner nu är det mycket liksom. För att det här, ut i dejtinglivet och så är man så. Man går på liksom första dejterna och så här. Men man ställer de här jävla tråkiga frågorna bara om och om igen. Och då är min fråga så. Hur gör man liksom dejtandet kul? Vad ska man ställa för frågor på första dejten för att det ska bli intressant? Liksom? Jag vill bara lite gärningsmannen profil på dig då. Du har varit singel ja. Länge, eller? Ja, jo, men det börjar bli taget då. Hur gammal är du? Jag tycker det kan vara relevant ändå. Jag är 22. Shit, du är ung som jävel. Var bor du någonstans? Ja, i Linköping. Ja, men för det där har vi en intressant. Linköping är ändå förhållandevis stort. Myllerigt. Vi är uppväxtade lite rättvist. Ja, men jag pratade med en kompis från Köping där jag kommer med från som sa att det är jävligt, i småstäder är det ju svårt att liksom, det är kanske samma man träffar på krogen som man sen ska gå på dejt med. Så att du har ju, förutsättningarna är bra. Men det som är problematiskt här, det här har man ju tänkt mycket på själv, att säga okej, den här gången ska det inte bli artighetsfraser, det ska liksom inte bara bli liksom putterigt. Problemet är att det så snabbt slår över till effektsökeri också. Och jag menar, skulle du sitta med liksom, om du nu dejtar killar, om du sitter med en kille som plötsligt ska vara lite fräsig och börja liksom prata gasa, och nu ska vi prata allvar här, eller liksom självmordsförsök eller vad som helst, det blir ju också, vad håller han på med? Så att det är ju inte helt lätt detta. Men söker du en relation eller mer kanske en kortvarig relation så att säga? Är du bara ute och ska ha lite kul i livet? Nej, men alltså målet är väl en relation. Men det är som du säger, alltså, det tänk över det redan i första läget. Jag tycker att du är alldeles för ung för att gå in i relationer egentligen. Ja, ska du, alltså, mitt råd är snarare skit i att dejta. Ha kul utan att dejta. Ja, men, alltså, jag menar att vi lever i någon slags dejtingvärld. Det är inte en accessoar, men det känns som att det nästan är... Att vara singel ibland tror jag när man nu har levt länge i relationer som både jag och Fredrik har gjort, att man nästan kan tänka varför hade man så många relationer innan den relationen man är i nu. Men det är också, det är också babys, man lär sig ju om livet lite av att liksom dejta liksom både bra och dåliga människor. Jag tänker också att man kan också vara ganska så här rätt på sak. Om du har, jag vet, du har väl inte skrivit ner så här, vad söker du hos en partner, nej, det vet jag nej, inte. Men man ska nej, väl ändå, men om det finns några saker du absolut inte står ut med, då tycker jag man kan ställa de frågorna så att säga. Om du, det är ändå kul att säga, det finns 10 grejer hos män jag avskyr, här är de. För då, det sätter ju åtminstone, om det går åt helvete då, så har du åtminstone en rolig story att berätta för dina kompisar. Det är väl inte så dumt, 10 budord. Ja, så en slags blankett eller något, och de ska liksom fylla i. Ja, jag skulle kunna. Men det var någon som sa till mig på så sätt, och när man nu då dejtar, det har ju pågått länge, men ibland så startar ju dejten med att man inte visste ett skit om varandra. Nu har ju du redan, båda har ju fått en liksom förhandsinformation, förmodligen bortom hur gammal du är, var du bor, men det är väl liksom, vad gör, du har väl redan, personen du dejtar varje gång du dejtar, den vet ju en hel del om dig redan, eller hur? För det har man tvingats skriva liksom ner, eller hur? Ja, just det, ett mötesprotokoll. Det vore ju lite kul om du adderar, jag känner så här, att säga att jag vet att du har liksom redan fyllt i, jag vet vissa saker om dig, men här har jag 10 frågor till som jag gärna skulle vilja få att du svarar på. Det är också så här, svarar du fel på fler än 3 här, då kommer jag lämna, då lämnar jag bordet. Ja, eller då dyker jag inte upp på dejten. Nej, det här sker på dejten. Det sker på dejten. Vet du vad som är bra med det ändå? Att då kan du också, sen får den personen då skicka frågor till dig, eller så har du samma frågor då. Men det är ganska, det blir standardiserat, men det blir också drag i dejten direkt. Och så jag tycker att ett slutligt tips är att du också laminerar det här lilla protokollet så att det känns lite proffsigt alltihopa. Det är visst, då kan ju den här mannen tycka att du är liksom lite knäpp, men det kan ju också finnas något liksom attraktivt. Det är lite både obehagligt, men obehag ska man inte underskatta när det handlar om dejtande. Typ. Alltså, vad är det här för något? Det var roligt om du tvingar en person, så alltså, måste jag tyvärr ha namnteckning först. Jag är grafolog. Varför då? Jag kan inte berätta varför. Tumavtryck. Ja, ett blodprov. Jag skulle vilja ha ett blodprov först. Ja, du, ta blodprov. Där har vi det. Börja ta blodprov. Ett laminerat kort med 10 kontrollfrågor. 3 av dem max får han svara fel på. Antingen tumavtryck, blodprov eller namnteckning. Varför blodprov? Ja, det
finns vissa blodgrupper jag inte kan vara nära. Ja. Nej, men vad fan, du känner, jag tror så här, det tror jag är bra för att just att undvika plattityderna som alla är tröttna på. Ja. Det är trötta på. Ja. Skulle du och jag dejta hade jag älskat om jag fick det här lilla laminerade och börja fylla i så att säga. Ja, ja, fan, jag önskar dig så jävla lycka. Hur många har du dejtat i år? Ja, men alltså 5. Ja, dags med förändring. 2024 är ditt år. Det är det laminerade kortets år. Ja, det är det. Innan nyår ska du ha klämt in 10 dejter. Ja, årets julklapp. Aha. Årets julklapp. Ta hand om dig. Ring igen om du behöver hjälp. Ha det bra. Hej då. Underbart. Jag vet inte hur man laminerar kort, men det känns inte som att det är så svårt längre. Det måste ju gå och googla på i Linköping. Här. Jag vill poängtera det för folk som tittar på det här. Ni kan säga, vad fan vet Filip och Fredrik om det där? Om dejtande och vad vet ni om liksom situationen i Slovakien? Och så. Det är lite syftet med den här podden alltså, som också finns då på Podmi. Där som heter Filip och Fredrik svarar, dit man kan då skicka frågor. Vad är för mejladress dit? Det heter ffsfilipfredriksvarar@podmi.com, men det ska vi inte fokusera på. Nej, men jag ska bara säga, vi är ju inga experter där, men vi tar gärna oss på, det har vi ju alla år gjort, tagit på oss hatten så att säga. Vi är experter. Nu ska vi höra vem som är med oss nu då. Hej, det var Mia Kristiansson i Veddige. Oj, du, det så där ska man låta när man ringer. Nu känns det som att jag är med. Jag kände för en kort sekund att jag är med i Ring så spelar vi, att jag leder det, eller hur? Det lät perfekt. Ja, ungefär så. För jag har ett par Ray-Ban som någon utav er två har glömt på bilagan 2012. Jaha. Samma år som Brynäs tog guld. Men bilagan är karaokeklubben i Gävle, eller hur? Exakt. Sveriges bästa karaokeklubb. Den är helt underbar. Jag tror att Filip är mer än en Ray-Ban-människa. Framförallt så är det väl jag som oftast glömmer grejer bakom mig. Vi har varit sur och irriterad nu i flera år. Hur fan lämnar jag tillbaka till ägaren? Ja, men nu är det väldigt naket och bra. Men jag tycker så att om du får dem av oss, vem som än är, och vad du nu ska, antingen så kanske du vill hålla dem själv, då kan du ge bort dem till någon. Hur ser de ut? Är de repiga så är det nog Philips. Nej, de är jättefina. Umgicks vi den här kvällen? Ja, jag hittade er på utsidan bilagan och sprang ut och hämtade in er. Var vi jättetrevliga. Och ja. Så glömde ni er Ray-Ban. Så sa jag det, de tar jag och så stoppar. Sen har de legat i en liten påse i min garderob i tvättstugan i alla år och väntat på er. Alltså det är, jag måste säga, du representerar, tror jag, en väldigt liten del av mänskligheten. Ja, som att under så många år har funderat på att lämna tillbaka dem och så här. Det är bortom helt. Dig. Men vad sjöng vi för låtar den här kvällen, tänker jag? Joxet var ju när jag uppträdde i Gavleringen. Jag har för mig, så här var det, att Gävle hade chansen att plocka guld. Jag håller ju på Brynäs, alltid gjort. Ja, min mormor Karin var från Gävle. Lassgård var där, tror jag. Lassgård var där, och det var guldhjälmar förberedda för den här vinsten på hemmaplan. Och så förlorade de mot Luleå, tror jag. Och så vann de sen på bortaplan eller något. Jag vet inte, kommer inte ihåg, men de vann. Vi vann hemma, för jag var på guldmatchen. Ja, det var två matcher senare då, ja. Ja, två matcher senare, för jag fick med Silverberg spelade då, jättehärlig. Silverberg. Hans handledsskott, Jag ska berätta, jag har varit i kontakt med Lassgård på sistone här. Ja. För hans barn vill att jag ska vara med i en reality-serie i Colombia. Ja. De jobbar med tv i Colombia. Mm. Och då sa jag, självklart Rolf. Jag fick höra av en skådespelare att Rolf Lassgård har ett skådespelarknep som han inte riktigt tänker på själv. Ja. Som när han vill vara intensiv i scener, och så tittar han inte på skådespelaren. Man tittar händelser vid vatten, sitter han med Pernilla August. Ja. Tittar han inte Pernilla August i ögonen, han tittar ner i bordet, sen när han tittar upp mot Pernilla August, då låter han ögonen vandra i cirklar, och det gör han i nästan alla filmer han är med i. Nästa gång ni ser en film med Rolf Lassgård, detta sagt med kärlek, titta på hans spiraliserande ögon, för det är hans knep. Men bara för att avsluta, gör vad fan du vill med de där glasögonen, och så vill jag uppmanar alla, alltså bilagarna är i Sveriges mest autentiska karaokeklubb. Det är liksom bort de alla stockholmska, du vet, de här såna här Japan-influerade, koreansk-influerade, där man går in i bås, bara vännerna. Det jag gillar med bilagorna, det är liksom en öppen karaokeklubb där vem som helst får komma in. Går du dit fortfarande och sjunger ibland? Nej, vi åker ju fortfarande och reser upp till Gävle, men man är så trött på kvällen så att man orkar inte gå ut längre. Vadå, efter hockeymatchen eller? Ja. Det går ju inte så bra. Nu leder Brynäs ettan, va? Ja, vi ligger rätta, ja. Gud vad Fredrik gillar att han har koll på. Ja, du vet, Tjeckien. Men du, underbart att prata med dig. Som sagt, gör vad du vill. Brillorna är dina. Jag spolar ner dem i toaletten. Ja, tack. Nu kan jag börja använda dem då. För jag har sparat dem fint. Ifall jag nu
skulle råka hitta er någonstans så jag kunde skicka dem eller något. Jättevackert. För att jag gått och varit irriterad sen jag hittar dem. Ja. Att jag vill ju lämna tillbaka dem till er. Som sagt, för det är ju dyra glasögon. Oh, jag vet. Men du, vad fan, har inte någon av oss liksom skickat ut någon liksom efterlysning? Då får vi skylla oss själva. Men jag vill också säga något som Fredrik aldrig skulle säga till dig. God jul! Ja. God jul! Ha det härligt! Jag önskar er detsamma och så gott nytt år på er. Ja, detsamma! Gott nytt år! Brynäsår. Brynäsår, verkligen. Snart är vi tillbaka! Ja då. Hej då! Ja, hej. Härligt jul. Alltså, det är en jävla mycket, men just det här liksom trycket. Alltså, om man tittar på det för frågor vi får. Mm. Det är fantastiskt. Det är som att Vinci kommer med där som den mest liksom, allvarliga. Ja. Och så kommer det här. Det här. Ja, det vad har vi korn på nu för något märkligt då? Vem pratar vi med? Ja, hejsan. Tommy heter jag. Mm. Tommy eller Tom? Tommy. Tommy, ja. Tommy, ja. Klassiskt svensk namn. Mm. Ja, men det är verkligen det. Du har ju ingen djupare analys än så. Ska droppa Tommy Sandlin jag kanske? Jag tror att Tommy fick en extra liksom, skjuts när Pippi-filmerna kom ut, tror jag faktiskt. Ja, absolut. Är det en bra observation? Nej, låt det plattas. Tommy, det här duger väl inte? Du förväntar dig mer av Filip Hammar? Ja, absolut. Ja. Men du, Tom, var är du någonstans? Eller var befinner du dig? Just nu är jag i Sandviken när jag kom hit idag. Sandviken, Fredrik, då ska du försöka briljera. Nej, jag vet att du har Thomas Ledin på tungan, men du säger det inte. Psyk finns väl också, Sandvikens, eller vad heter de, bandylaget? Ja, precis, Psyk, bandylaget. Ja, annars gillar ju bandy. Annars är vi lite tomgång här. Jag vet att Britney Spears uppträdde i Sandviken för något år sedan. Det var väldigt överraskande. Ja, 7, 8, 9, 10 kanske. Men det var tag, ja verkligen. Ja. Men du, finns det någon annan kändis från Sandviken? Är det Babsan därifrån kanske? Det vet jag inte. Ja, det kan vara Gävle där. Ja. Ja. Ja, men Sandviken är en fin stad. Det är samma size som Köping där jag kommer ifrån, tror jag. Ja, är du uppvuxen i Sandviken så att du är liksom präglad av Sandviken också? Ja, absolut. På vilket sätt är du präglad av det då, Fredrik? Ja, jag vet inte. Jag tar ju inte amfetamin eller någonting. Men nej. Är det lite av en amfetamincentrum idag, eller? Ja, det är det. Alltså, jag har fan hört det, att det liksom det slussas via Sandviken. Ah, det ja, men de undersöker ju avloppsvattnet också. Och då, det är ju väldigt höga koncentrationer. Det där är ändå sensationalism, tänker jag. Det är sånt som Aftonbladet kunde skriva om, att nu är det farligt att vara i Sandviken. Jag menar, det är väl samma sak över hela världen, att ibland sägs, och det spolas ner så mycket kokain. Jag vet, men det är också något, jag tycker om, på samma sätt som att det finns något rent inne, Google varje år redovisar vilka som vad har sökt på mest. Det är liksom en ren opinionsundersökning. Det är liksom ingen som blir uppringd av något jävla SIFO eller någonting. Jag saknar riktig grävande journalistik. Här dricker Aftonbladets reporter avloppsvattnet i Sandviken. Kan inte sova på en vecka. Nej, men det är någonting härligt i det här. Jag kommer ihåg under covid i Göteborg var det mycket covid i avloppsvatten. Jag gillar avloppsvattenjournalistik. Varför vallfärdar så många ungdomar till Sandviken? För det här kan man bli gratis. Ja. Men du, är det amfetamin du ska prata om, eller är det något annat du vill snacka med oss om? Nej. Det är någonting mycket viktigare. Ja. Det är cigaretter. Ja. Jag tänkte, jag kommer ju på minst två tillfällen då det är ganska cigg-fokuserat. Dels körkortsturken när det är... Vi intervjuade för många år sedan i en tv-serie som hette Ska vi göra slut? Så intervjuade vi. Nej, det var ju Lite sällskap. Förlåt. Lite sällskap var det, en dating-show. Träffade vi en man utanför en körskola i... Närheten av Grums, ja. Närheten av Grums, i Säffle, precis. Och han hade kört bil till sin egen uppkörning. Det var väldigt kul. Och han rökte, och han sa bland annat, röker du, frågade vi. Då sa han ja, 100%. Det blev ju väldigt viralt, ja. I YouTubes linda. Var det, finns det någon mer rökningsögonblick du tänker på? Ja, absolut. När ni röker, eller någon av er kanske är som röker 80 cigaretter. I Tunisien? Ja, det var jag. Ja, men du kanske undrar varför vi är så här latent besatta av cigaretter då, kanske, eller? Låt honom få formulera frågan själv. Ja, lite tycker om det. Alltså, det är ju gott att röka och man ser ju cool ut, men det är ju inte bra för det. Cool, nej, det är väl inte så bra. Jag röker, det går i vågor, men jag är en klassisk feströkare och så kan jag hålla upp länge och så börjar jag igen för att i mitt fall tror jag det handlar om att jag måste ha någonting att göra. Men jag är också jag kommer på mig själv, och i sådana här fall kan Fredrik tycka att jag är någon slags klisché, men varje gång jag rör mig i miljöer och i städer där rökning alltid inte är tillåten, så upplever jag att den här staden fortfarande liksom är levande och att den ställer sig, liksom, att den här har mer att erbjuda än andra städer där rökning är förbjuden, vilket det är ju sannoliken i Stockholm men också i USA. Och jag var då i Berlin för några helger sedan. Då hörde jag mig själv säga, när vi kom hem till hotellrummet, jag och min tjej, så här,
Fan, jag gillar ändå att kläderna luktar rök. Mm. Då känns det verkligen som att man har varit ute. Ja, men jag och Filip turistar ju på helt olika sätt. Han gillar ju att liksom New Orleans, Berlin, bla bla bla, det ska rökas och det ska vara liksom köttigt och myldigt. Och jag, som Filip, gillar att säga, vill helst sitta i en skyskrapa i Zürich och gömma mig. För jag gillar när det är sterilt och inte rökigt, så att säga. Men däremot tror jag vi delar båda två en lite barnslig liksom fascination kring, när man hör historier om gamla, låt säga, tv-profiler eller vad det är, så hör man att de rökte liksom 6 paket cigaretter. Jag såg exempelvis filmen om Golda Meir, där Helen Mirren spelar henne, Israels premiärminister på 70-talet. Hon rökte ju 6 paket cigg om dagen, och i varenda scen i filmen röker hon därför. Hon ligger och blir undersökt för lungcancer på ett operationsbord och röker cigg samtidigt. Och det är någonting med det som, i ett samhälle och i en tid där allt färre människor är liksom dödsföraktande, så tror jag att det finns en kittling hos lite trista personer som mig och Filip kring människor som på det sättet lever på gränsen. Ja, men det är någonting med, ja, förbud kommer man aldrig gilla. Det känns som att i Sverige är allting förbjudet. Oj, oj, oj. Jo, men lite den känslan. Ja, men det känns som det är mer saker förbjudna här än många andra ställen. Och därför tror jag, man ska, när man turistar, så tänker jag att det är alltid roligare att gå ut i städer där man fortfarande kan röka. De är inte så många. Hela Balkan är alltjämt vidöppet. Ja, ja. Jag tror att Belgrad är den mest rökande. Liksom, där kan du fan gå. Du kan liksom gå in vad fan som helst och tända en cig. Fortfarande Köpenhamn har flera riktigt bra rökbarer. Mm. Berlin också, men de blir ju färre och färre. Mm. Men de städer man gillar riktigt mycket, där det står att det är rökning förbjuden och sen får man röka ändå. Mm. Det är härligt. Alltså jag tillåter mig vara den typen av romantiker, men det är någonting med städer som inte känns så förbudiga. Det är som min kompis Simon brukar säga. Han säger dels levrätt, cigarett, och sen om man påpekar att man inte ska röka, då säger han att det är hans cigarettighet. Han är lite av en ordvrängare också, naturligtvis. Ja. Men mysigt ju. Men jag tror att tyvärr så är det inte, till slut kommer man inte kunna röka. Men Kina är i full on rökning överallt. Så ja, det finns ju och så. Och hela Afrika, så det finns många platser kvar. Ja, man kan, alltså, det fanns en gång i tiden en man som vi kände bara, han var bekant bara, men när det infördes rökförbud på alla flygbolag i världen. Och det var ju några som var de sista bolagen som fortfarande tillät rökning, och det var då bland annat All Italia. Och den här vår kompis, han rökte så jävla mycket och var så irriterad över att SAS hade förbjudit rökning, så att han valde att åka via Rom så att han kunde få röka hela vägen till New York igen. Så kanske, det kanske är en selling point. Snart kanske det kommer ett flygbolag som, vi är unika, vi tillåter rökning igen. Så kan det bli. Vi tackar dig för att du ringde. Underbart, ha en härlig jul och nyår, och så dundrar vi vidare och se vem vi har med oss härnäst på tråden. Hallå där! Hallå! Vem pratar vi med nu? Det känns, är det lite högtalartelefonläge här? Eller? Ska du, eller? Ja, jag var tvungen att släppa in katten, men ja. Lite reverb. Varför var du tvungen att släppa in katten precis nu? Det hade vi kunnat gjort lite senare. Precis, hon stod här ute och krafsade på som fan. Ja, Fredrik blir alldeles varm. Fredrik älskar katter. Verkligen. Vet du vad? Hade katt. Fimpade katten till min brorsa som har den nu. Och så har vi skaffat 2 hundar. Det går liksom inte en dag när jag inte ångrar det. Katten var så jävla mycket härlig. Du har gjort rätt. Du har väl inte hund också? Nej, för fan. Nej, men jag tror att katten är de enda som kommer sakna mig om jag får dra till Thailand imorgon. Är det läge att dra till Thailand? Ja, alltså det är det jag tänkte fråga er om. Ja. Berätta. Alltså det är så här. Jag kan gå för att göra lite kontext här till det hela. Så är det så här. Jag och min fru, vi sitter och har 2 barn. 1 och 2 år, värsta trotsåldern på den här. Stackars dig, stackars dig. Det där går inte att romantisera en sekund. Nej, det gör inte det. Och sen så då, förskolan den här veckan har ju, de gick ut med info att man var tvungen att anmäla deras närvaro den här veckan, vilket vi såklart inte har gjort då. Så nu sitter vi här. Är det okej om vi skickar in en orosanmälan? Men vadå? Jag menar, alltså vadå? Så man måste vadå? Antingen är de väl i förskolan eller inte, så att säga. Ja, men det är väl någon special den här veckan. Det är väl jullov. Återigen, förbud. Förbud, en grej. Vilket samhälle vi lever. Okej, så vet du vad det bästa jag hört? Det var Edvard Blom, den är unik man. Han brukar ju lämna vid 14.00 ibland på dagis och så vidare. Men det du funderar på, okej, de ungarna kan inte vara på förskolan. Ska vi bara dra till Thailand med en sista minuten resa? Nej, nej, nej.
nej, nej, alltså jag tänker att jag drar. Jag tror att jag, frågan är om jag checkar ut fullständigt. Ja, men du sitter det, där, du har, vad tycker du, vad skulle din fru tycka? Hon är på jobbet, men hon har också lämnat till mig här. Hon har till mig lämnat här. Jag ska gå rakt in på varför jag känner så här. Ja. På kylskåpet när jag kommer ner i förmiddag så här. Så, ja, så redan här är det deppigt. Ja. Redan här är det deppigt, ja. Att göra lista. Mm. Ja, det är deppigt naturligtvis. Byta sängkläder, köpa kattsand och fylla på, städa toan där nere och uppe. Ta kattlådan varje dag, dammsuga, tvätta minst två maskiner, tvätta varje dag, torktumla, hänga tvätten. Och när den är torr, sortera tvätt och sätt in. Lägg har ni in femma för det är som är viktigt. Har ni ett bra sexliv också, undrar jag? Jättefint. Ja, men för det, hade du sagt nej där så hade jag bara sagt gör slut. För att det, men får jag bara fråga, var är hon? Jobbar hon på dagarna och du är ledig just nu? Är det därför? Nej, alltså, nej utöver detta då så ska jag också då ratta också ett 40 timmars arbetsschema också såklart. Men varför har den här post-it-lappens alla uppgifter hamnat på dig då, undrar jag? Ja, men hon har inte riktigt lika flexibelt arbete. Nej. Vad jobbar du med? Jag är konsult, så det är flexibelt som ni förstår. Ja. Världens mest svepande förklaring. Men det låter som du kan ta jobbet med dig till Thailand, kanske. Ja, alltså det är ju det som är frågan om det är så här. Hur skulle hon reagera om det nu stod så här? Ja, kattsanden är bytt och sänglaken är bytt. Man kan väl säga så här att det enda som de skulle sakna var att kattsanden inte är bytt. Mm. Utöver min blotta närvaro här kanske inte är sådär super. Men skulle hon sakna dig? Oklart. Ja, det enda ni har egentligen kanske är sexlivet. Ja, det har ju uppenbarligen funkat jäkligt bra. Men jag menar, det är centralt, det kan låta larvigt och så vidare, men jag menar det, för annars kan man säga att saker och ting går i stå under småbarnsåren. Man ska inte överskatta kanske vikten av ett gott sexliv, men det känns som att det finns en ventil där när ni kan glömma kattsand och sängkläder så att säga. Men om jag ger ett slutgiltigt råd till dig så tycker jag det vore kul med någon som gör sånt. Jag tycker att ikväll nu. Mm. Jag vet inte, har någon som kan komma in och ta barnen då? Du kan ju tycka att lämna dem, eller hur? Ja, men alltså, jag var ju lite inne på så här, mannen som hängde till tvättstugan och försvann. Alltså, men precis, men jag tänker vi måste ändå beakta på singelresa, fake-pass. Men så länge du inte, för alltså, om du skulle lämna barnen där, då måste vi göra en orosanmälan. Ja, vi måste förhålla oss till verkligheten här också. Alltså, om det finns liksom släktingar eller något som kan bara, med kort varsel, passa barn, förespråkar vi detta. Men annars blir det ju fantasy camp av alltihopa. Jag tycker att du skulle kunna gå i bräschen för något, man som kvinna, att man kanske ska göra såna där grejer ibland. Men enda rådet möjligen, och nu, förlåt om jag faller in i klischéer här, men det är liksom, destinationen ser ju mindre bra ut. Om du skulle åka till ett annat land än Thailand, så visst, det kanske inte är lika varmt. Men du tänker helt enkelt att det är liksom snusk som väntar nere. Alltså, jag säger bara att jag förhåller mig på till verkligheten. De har ju jättebra sexliv. Jo, jag vet detta, men om hur det ser ut. Men inget, min man drog till Thailand. Det är fortfarande, jag vet att massa människor åker dit, men en man som flyr min familjen man drog till Thailand. Bergen. Ja. Det är bättre så att säga. Ja, min man dog till Stavanger. Men jag tycker så här, fy fan vad befriande med folk. För dina barn, det kan vi ju alla så. De är alldeles för små för att sakna dig. De bryr sig inte. Det är bara ens eget ego då man tror att barn saknar den. Det gör de inte så. Du har ett gyllene läge här, men som du sagt, kan väl ta med dig en katt kanske? Nej, det är jättesvårt. Visum. Ja, det är en väldigt gammal katt som snart ligger på djurskydd. Ja, mitt råd skulle ändå vara, gör det. Välj exempelvis Prag istället. Det låter liksom inte alls. Det finns inga konnotationer som är negativa där. Fredrik säger framförallt, gör det, men välj destinationen med omsorg. Den ska andas. Ja, eller så här, jag vet att du åker ner och jobbar i Mozarts fotspår i Prag. Men du åker ner och du vet vad, så här, jobba volontärjobba i någonstans kanske. Nej, det orkar han inte. Han är utarbetad, hör du väl. Ja, men jag tycker det är tråkigt med Prag. Det ska vara långt bort ändå. Men samma tidszon är inte så dumt. Varför då? Han diskuterar en av nycklarna här som gör det dramatiskt. Marrakesh. Men Sydafrika är samma tid som. Ja, visst, Sydafrika. Gör eller Marrakesh. Ja. Testa nu det här. Ja, jag skulle ändå säga Marrakesh. Se till att någon tar hand om barnen. Ja. Dra. Dra. Tack ska du ha, lycka till med allt. Tack så mycket. Fortsätt ringa in till 08559-104-00. Kommer man fram får man alltså ett Podme-abonnemang i ett helt år. Vår podcast Filip och Fredrik svarar finns ju där. Jag vet inte om vi har någon mer med oss. Ja, vi kör en liten vända till. Det har ju rullat på fint där. Vi vill tacka alla som ringer in och alla som har ringt in och varit med i programmet. Ja. Får alltså ett års prenumeration på Podme. Så är det. Och nu ska vi se vem som är med oss. Hallå? Hallå? Hej! Vad heter du? Hej!
Hanna. Hanna heter du. Stinker Stockholm eller? Ja, från början. Men nu är jag bosatt i Paris. I Paris? Ja, nu händer det grejer här. Nu är alltså internet, nu är världen vår lekplats här plötsligt. Vad kul. Det vad gör du i Paris? Vad gör du i Paris? Jag jobbar i Paris. Jag har flyttat till Paris 2001. Du har stått ut med Frankrike så länge, skulle man kunna säga. Ja, jag har bott i Frankrike mer än halva livet. Vad gör, får jag bara fråga vad du gör i Paris? Jag flyttade hit då, 2001. För att jag blev hittvingad av en kompis. Och hon tyckte att det är på Sorbonne, det är skitkul. Herregud, men jag har ju läst tyska i skolan, så att jag kunde ju ett ord franska. Men ja, hon övertygade mig och sen så raggade hon upp en kille. Och nu är jag gift med honom. Med en fransman? Ja. Det kan inte vara lätt. Jo... Ja, men du pratar med, jag är ju frankofil deluxe. Jag, hela mitt liv har jag varit i Frankrike. Jag är liksom det är någonstans uppfostrad lite franskt utan så att säga misshandeln som franska män ofta gör mot sina barn. Men Fredrik, du avskyr fransk. Ja, mot min vilja har jag till och med ett hus i Frankrike. Men jag gillar ju inte det speciellt mycket det. Så det är märkligt kanske. Men samtidigt... Nej, ja. Jag förstår det. Jag lyssnar på morgonpasset varje morgon. Jag är liksom slavisk morgonpasset. Ja. Att du vill ha så mycket kontakt med Sverige när du har bott så länge så borta. Ja, men det blir väldigt viktigt faktiskt. Det är jättemärkligt. Men så nu har jag liksom beställt mat för 300 euro på så här, ICA i Tyskland. Så att det tar värsta omvägen. Det är många, ja, du ska inte säga till Greta Thunberg så att säga. Nej. Eller till nej. Men har UPS, ja, men har du någon, är det den oron du vill vädra med oss eller finns det något annat? Ja, men jag bara tänkte så här att min mamma har varit så aktiv feminist jämt och jag också. Den är svårsåld, den är svårinsåld på franska män. Ja, men nu jag känner verkligen så här. Alltså jag jobbade på Handelsbanken tidigare i Paris. Ja. Men sen så la den liksom branschen ner 2017. Mm. Du är väldigt detaljerad där. Ja, det är lite Wikipedia-entry här. Men ja, precis. Ja. Ja, förlåt. Ja, men i alla fall, så nu jobbar jag helt franskt. Och då skulle jag bygga upp ett team på ett franskt fintech som det har gått väldigt bra för. Kul. Och nu, ja, kul. Men nu känner jag så här att alltså... Du är klar med det? Nej, men det är... Alltså nu att jobba liksom med bara fransmän, fast det är väldigt internationellt. Men ändå väldigt franskt. Och jag känner den här fan vad man... Alltså inkompetenta män som får ta plats. Mm. Ja, men det var det jag var... Det var hela den här sanningen handlar om på ett sätt. Jo, men vi är ju på så sätt, vi agerar ju franskt här naturligtvis genom att bara sitta och sladdrar på. Jag ska bara säga, är din fråga i det här sammanhanget, vad ska jag göra härnäst? Eller? Vad ska jag göra härnäst? Mm. Alltså, jag har byggt ett team och får så mycket ros från min nya chef som har kommit in på ett bananskal som är så otroligt inkompetent, jättegullig, han är jättetrevlig men otroligt inkompetent. Man har ju känslan av att många franska män är lite slimiga, är de det också? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Nej, men det är intressant. Nej. Det är första människan som säger det. Men den stora frågan här, är det viktigt för dig med bekräftelsen eller handlar det om möjligheten till befordran och klättra i karriären, så att säga? Jag vill bara ha den. Jo, jag vill ha en bekräftelse för vad jag har gjort. Jag har byggt ett team och det går jävligt bra för teamet. Alltså, kan jag få credit för det? Eller, alltså, för en gångs skull istället för att andra tar credit och liksom... Men tror att du antyder där du pratar om din mamma och feminist, kan det vara så att som att kvinna i Frankrike så är det mer sällsynt att man går in och sätter ner foten hos en chef och säger, hör du, jag förtjänar fram mer cred. Är det du så att säga fruktar lite grann att göra det? Nej, jag tror att problemet är verkligen att män, alltså det spelar ingen roll, för att jag gör det. Jag tycker att jag verkligen sätter ner foten och står för vad jag tycker och jag har varit väldigt tydlig liksom. Ja. Hela tiden, men det är inte det som är problemet. Jag tror att det är mer att
man inte blir tagen på allvar. Ja, men jag menar, problem, för nu har vi mer eller mindre en konversation här, men om vi skulle kunna ge något tips i det här sammanhanget. Så det enda jag tror är att när man går runt och bär på frustrationer, det är ju så att det blir som att det blir en tryckkokare, blir det väl, att man bara, det finns ju den här klassiska reklamfilmen regisserad av Måns Herngren, tror jag, med Lotto-Åke, som först när han då har vunnit på Lotto och han har liksom haft en chef han hatar, går in där och liksom är arrogant mot sin chef där. Äntligen. Jag tror att vi har en kompis som pratade om att när han sparkar människor så brukar han visualisera, innan han ska göra det, för det är ju alltid jobbigt att sparka en människa, brukar han visualisera att han stryper den människan innan, för att liksom piska upp något hat mot en människa han kanske inte hatar, men för att det ska bli lättare. Jag tänker att du kanske tar all den här frustrationen du har, förstärk den ytterligare, säger jag, och bara gå in. Det gjorde jag verkligen ikväll, måste jag säga. För att jag grät och jag sa, nu skit jag i bra. Det här. Jag lämnar er. Bra. Och vad får jag bara, och vet du vad han svarade? Då sa han, jag ska ta det här med vår head off ikväll. Vi pratar imorgon igen. Ja, men vad fan, betyder väl någonting? Jag tror att bara att du har agerat är bra. Dels bra för din självkänsla, att du känner själv att du inte bara sitter på det här. Och det kan, vi får väl hoppas då att imorgon liksom the spirit of Chris, de kanske är mottagliga för det här. Jag måste också säga, det finns en filmscen som både jag och Fredrik är väldigt svag för. Det är filmen Jerry Maguire, som du kanske har sett. Tom Cruise, Renée Zellweger. De jobbar då på en agentfirma, och han då får nog av den här agentfirman. En dag han får någon liksom evreka-upplevelse, tror jag, börjar trycka ut något jävla liksom manifest för hur de ska arbeta som firma framgent. Och sen ställer han sig väl bara upp och säger, vilka hänger på mig här nu, och startar en ny business. Och det är ingen, förutom då Renée Zellweger, som är gift, eller som inte är gift, som är ensamstående mamma, har inte ekonomin för att göra, men gör det här en ändå. Son som är väldigt närsyn. Skulle säga att nästa steg för dig, det är, du tittar på den där filmen, eller åtminstone den där scenen. Jag tycker, om det inte bär någonstans nu, med när den här chefen återkommer imorgon och återspelar, ställ dig upp på bordet och säg, vilka drar med mig? Se det som en filmscen. Visualisera att du är med i en film. Titta, gå in på YouTube, Jerry Maguire. Lite best, det är en bra scen. Det är en jättebra scen. Låt dig inspireras och lycka verkligen till nu med detta. Tack så jättemycket. Jag ska berätta för er att vi har haft en väldigt trevlig stund med er. Fan, vad trevligt det har varit. Det har vi verkligen. Tänk om vi kan få göra det här igen. Vi ska ta ett samtal, avslutande samtal bara, och gratulera den människan som kommer fram då till att ha fått ett årligt abonnemang på Podme, som man då får som belöning för att man har väntat under kvällen på att komma fram. Vem pratar vi med? Ja, hej, jag heter Niklas. Hej Niklas. Äntligen någon som låter som en rättshaverist. Nu jävlar åker vi. Vad har du på hjärtat? Ja, tack för den liknelsen. Det var en komplimang. Filip är väldigt svag för människor som låter. Ja, men du vet att när jag säger sånt så är det en komplimang. Ja, det är kärlek bakom det, verkligen. Jo, men jag tar den. Ja. Men först innan så vill jag bara tacka för allt ni har, alltså allt tv och så ni har gjort. Det har betytt mer än vad ni tror. Ja, tack, att det skulle ta en timme innan någon sa det. Det är trevligt. Ja. Var bor du någonstans? Ja, jag bor i Kalmar. I Kalmar? Fredrik, dags att berätta om din relation till Kalmar. Ja, sommaren 94 jobbade jag i Kalmar på Barometern och tog en springnota på restaurangen Ernesto, som jag tror finns kvar, va? Ja, den är kvar. Pizzerian. Och jag vet, när man kände så här, nu gör jag det bara. Och så, för att man ångrar sig direkt. Och så blev jag också haffad och försökte skylla på att jag liksom glömde bort att jag betalade. Hemskt var det, jag ber om ursäkt fortfarande. Men du, jag ska säga på riktigt, tack så jättemycket för att du säger sådär. Det är fan, det är otroligt. Vi var väldigt svårt att processa sånt där. Vi blir jätteglada. Jag men vad har du på hjärtat? Ja, men grejen är så här, jag för 17-18 år sedan så blev jag kompis med en klasskamrat. Och då blev det genom att vi började diskutera ursäkta röran, att vi tyckte fan de där verkar trevliga. Alltså tv-program ska sägas för folk som inte vet. Ja, som ni gjorde vårt då. Vårt första tv-program egentligen. Ja, gjorde, som var konfrontativ humor där vi var liksom, höll på. Ja, jag hade inte vågat gjort det. Så att nej, säga. Men vågade hur som knappt var. Nej, men och det här har ju pågått och jag och den här kompisen då, Anton som han heter, jag kan outa honom. Vi är fortfarande idag bästa vänner. Ja, vad kul, ja. Och så tänkte jag på det här en dag, bara så frånsett min familj så är han den viktigaste personen i mitt liv, så är det. Och så bara tänkte jag, vi har varit liksom bästa vänner i 17-18 år och ni två är ju också jävligt fina vänner mot varandra, så jag undrar egentligen bara, hur gör man, för att vi har varit vänner nu i 16-17-18 år, men jag vill ju vara bästa vän med honom minst 16-17-18 år till. Men jag tänker så här, att det är en möjligtvis en relevant, så att säga, observation att så här, förbereda detta, men det känns också som
när man börjar anstränga sig för mycket i en relation, hur ska jag få... förlåt. Jag lämnar över ordbild till Fredrik. Man säger ju också alltid att relationer måste man jobba... Du tänker väl aldrig på så här, vad ska jag göra för att Filip ska fortsätta tycka om mig? Det har du aldrig tänkt. Nej, men jag kanske borde göra... Du tar mig för givet så inåt helvete. Och vice versa kanske, eller? Ja, men jag är inne på att man ska ta varandra för givna egentligen. Nej, men det sägs ju alltid lite slarvigt att man måste jobba på relationer. Man säger det väldigt sällan om kompisrelationer. Då handlar det ofta om kärleksrelationer. Ja, verkligen. Så därför tycker jag att det är intressant att du ställer den här frågan. För det är väldigt få människor som tänker så. Och det är också lite rörande att du tänker på att du är rädd att den här personen, Anton heter han, sa du kanske, att han är på väg att glida ifrån dig. Finns det tecken på att han är på väg bort, att han tröttnar på dig? Nej, och det hoppas jag inte. Utan bor det ni nära varandra? Nej, han bor ju med. Men både bra, men jag ska säga, jag kan ändå tänka så att jag och Fredrik är väldigt nära vänner och vi umgås ju mycket, men oftast den här typen av situationer som är jobbrelaterade. Jag tänkte en gång, vi åkte för kanske 5 år sedan eller om det är lite mindre till Irland på en resa som bara var jag och Fredrik, när vi bara skulle liksom, det handlade inte om att liksom hitta varandra igen. Men det var så jävla härligt, och någon tänkte, hur fan kan det ha tagit så jävla lång tid sedan det hände? Det jag säger med det här är att om du bor i Kalmar och din kompis bor i Umeå, jag tror ändå att vårda en vänskap är fan också att umgås. Ja, det kan också vara att ha någonting att se fram emot. Så även om ni inte kan ha råd eller möjlighet att resa hur mycket som helst, men däremot tänka sig, ja, men nästa sommar då ska vi göra det här. Då åker vi till Tyskland på fotbolls-EM. Ja, men någonting, så har ni någonting att se fram emot, så att ni liksom, så att den här vänskapsrelationen laddas på med förväntan och glädje. Att ha hela tiden någonting att se fram emot, det tycker jag är det mest konkreta vi kan komma med. Får jag bara säga så här, tror du att det finns någonting i din personlighet som Anton skulle kunna ruttna på? Ja, då blir samtalet för långt. Jag tänkte svara det. Ja. Nej, men han är ju mer liksom, nu får man väl knappt säga, men han är ju mer dampig än vad jag är. Mm. Får man säga så? Eller, ni det är ju, jag tror jag nästan... Jag kanske är du och så är Anton Filip då. Men också, för Fredriks råd var konkret. Ja, jag skulle väl också säga en annan sak. Det är många svar som formuleras i mitt huvud i realtid. Men jag tänker, man kanske ska börja behandla en kompisrelation som man behandlar en kärleksrelation. Vad är det jag sa? Jo, men lugna dig. Så att säga, utöver det att resa och så vidare, man vill börja skicka blommor till varandra. Nej, jag sa att även relationer, alltså kompisrelationer, måste man jobba på. Ja, jag vet, men jag skulle säga, men då kanske man också mer, istället för att alltid ha något bra, bara dra iväg sådana här mest tänker på dig. Det är Anton nytt. Anton skulle kunna få panik. Ja, men det är nytt. Om jag känner Anton rätt, så skulle han kunna bli misstänksam det då, eller? Det är nytt. Jo. Blomogram. Jo. Men vad tror du? Om du skickar ett sms out of the blue till Anton, tänker på dig, skulle inte han bli lite brydd då, eller? Jag tror fan inte. Nej, okej. Saknar dig. Men åtminstone för dig, göra upp planer. Ja. Det tror jag så här, fan. Ska det här out of the blue kommer, fan, ska inte vi åka och se Thomas Ledin och återspela i Sandviken i sommar? Eller nej, något? Inte det kanske. Men en internationell, om ni har ekonomiska möjligheter till att Irland, det är fan inget dåligt. Vi bilar runt där en vecka. Neil Young på Roskilde. Fan, du måste vara eventrelaterat. En liksom så här planlös rundtur på Irland. Det var jättevälgörande för min och Philips relation. Det kan bli toppen för er också. Eller så här bara, åk upp dit, knacka på dörren fredag eftermiddag, där han befinner sig, står med 2 kassar Mariestad. Obs, vi är sponsrad. Långburkar. Och säger, nu är det bara du och jag den här helgen. Men lever han med en familj? Nej. Stinker singel om vi båda två. Vad sa du? Ni singlar båda två, va? Nej. Nej, men din tjej skulle väl gå med på att du bara drog iväg, hoppa på planet till Umeå, ta med dig lite sprit, öl och säger, nu jävlar ska vi ha en helg, du och jag. Det hade nog inte varit problem. Nej. Ja, men det är så här, fan, är problemet då egentligen? Jag tycker så. Men kan vi inte vara hands-on nu då? Nu bestämmer vi så här. Möt våren i Dublin, du och Anton. Nästa år i maj kan vi planera, om ni har råd givetvis. Ja, jag får ringa honom här efter och bolla. Ja, men gör då, hälsa Anton så jävla mycket, för jag antar att han gillar oss också jättemycket, han också. Ja, men jag tycker att det är jävligt fint att du liksom tänker futurum om den här vänskapen. Alldeles för ofta lever man bara liksom det här samtalet gav mig något. Ja. Jag ska börja tänka på, hur ska jag
Hur ska jag vårda vänskapen med Fredrik? Ja, vi kanske åker, vi kanske återvänder. Jag har inte sett det i 50-årspresent. Nej, jag har, men jag vill inte ha någon heller. Jag klarar mig. Vi får åka tillsammans alla fyra. Ja, vi möts i Dublin. Kom ner och titta på en inspelning med Alla mot alla om ni vill. Det är något helt annat. Ja, men vad fan, kan man väl, det är bra sätt att runda på. Då framstår jag som en ödmjuk kändis. Well. Du, jättehärligt att höra, och den här vänskapen tycker jag känns jättevacker, men vårda den. Och möt våren i Dublin. Åh, god jul. Gott nytt år och allt det där. Vi har haft en trevlig stund här. Ska sägas. Ja, ta hand om dig. Jag älskar att säga det. Vi hade jävligt kul när vi gjorde det här. Det var spretigt, precis som vi ville att det ska vara. Jättehärligt. Tack alla som ringde. Kanske kan vara ännu mer tematiserad någon gång. Kan man också fortsätta och skicka in frågor till vår vanliga podd då, ffs@podme.com, och lyssna på Filip och Fredrik svara då på Podme. Vi har ju så trevligt när vi gör den. Tack till alla som ringde. Tack till alla som har jobbat med den här lilla sändningen. Det kanske är en pilotgrej för Aftonbladet. Aschberg sitter här nästa vecka kanske. Who knows? Men det får inte vara för många andra som kan göra. Vi är inte utbytbara, Fredrik. Nej, inte Aschberg kan sitta här. Ja, precis. Du kan inte sitta in Oisin Cantwell här exempelvis. Jo, men om man har en sidekick. Ja, är det någon som kan det, så är det han. Ja, men Oisin är rak och tvär. Peter Kadhammar kan sitta här. Nej. Stäng av innan han säger något olagligt. Verkligen. Hörrni, det här var en trevlig stund för oss. Tack till alla som har hjälpt till med detta. Och ha en härlig jul, hörrni. Hej då!